Sector is clear. Give us everything we got! All wings! Hej, välkommen till en helt ny video på min kanal. Och idag så ska vi köra Battlefront 2. Det här är själva videon. Ibland gör jag videos om när jag får speciella typer av karaktärer. Till exempel, det här är vanliga. Luke. Det här är Hot Luke. Och det här är Gavin Geremoni. Ja, vi ska köra med Gavin Geremoni. Ni vet vem jag är. Och jag tänkte att vi ska gå in i en single player. Och så ska vi gå in i en arcade, sen en solo, sen en custom arcade. Och där är vi inne. Vi ska skriva på 5 minuter och vi ska 200. Videon kan inte bli direkt 100 miljoner minuter lång. Vi kör alltid på kommando. Okej, nu är jag random. Jag lovar att jag blundar nu. Så kommer vi köra. Okej, jag blundar fortfarande. Vi får se vad det blir. Det är säkert en bana som vi har kört förut. Vad är det, Luke? Jag är blind. Okej, jag vet inte vad det är, vilken planet det är, men jag vet inte. I'm on my way! Gnu. Jag kommer göra en serie om det som heter Jedi Fallen Order. Lite likes. Jag kommer börja med den serien i alla fall. Sluta ta värmet på mig! Jävla... Oh!
let you. I will never join the dark side. I'm a Jedi. Oh, I'm a Jedi. We'll stop you, Mama. Thank you.
Okay.
Tack för att ni kollade på den här videon. Like, subscribe to my channel. Och tryck på den lilla ringklockan. Och ses vi sen.